Vid laktosintolerans har man mindre av enzymet laktas i tunntarmen, vars uppgift är att bryta ner laktos. Laktos finns i mjölk och kallas även för mjölksocker. När laktos bryts ner i tunntarmen så delas det till två sorters enklare sockerarter, glukos och galaktos. Och då man som laktosintolerant har ätit mer laktos än man tål så fortsätter laktos vidare till tjocktarmen där laktosmolekylen jäser och drar åt sig vätska. Och det här ger symptom som uppspändhet, gaser, buksmärtor och diarré. Och hur kraftiga symptomen blir beror på dels hur stor mängd laktos man ätit och sen hur känslig man är. Att få svårare att tåla laktos med ökande ålder är vanligt i många delar av världen. I Norden så är det tvärtom, att de flesta tål laktos även som vuxna. Det är ytterst ovanligt med laktosintolerans hos små barn och det beror på att bröstmjölken innehåller laktos. Så vi föds med att tåla det. Och hos små barn så är det vanligare med allergi mot komjölksprotein, vilket inte är samma sak som mjölksockret laktos. Diagnosen ställs av läkare efter utredning. Ibland så tar man prover för att upptäcka laktosintolerans, men oftast så räcker det att äta laktosfritt under en kortare period på en vecka och efter det börja äta mat med laktos igen för att se om då besvären kommer tillbaka. Vid laktosintolerans så tål man en liten mängd dagligen. Och hur mycket man tål är individuellt och beror på hur mycket av enzymet laktas man har kvar i tunntarmen. Och idag så finns det ett flertal laktosfria mjölkprodukter att välja mellan. Det finns till exempel laktosfri grädde, laktosfri crème fraîche, laktosfri yoghurt och laktosfri mjölk. Det finns även produkter som är helt mjölkfria och de baseras då på ris, soja eller havre. Det går jättebra att byta ut vanliga mjölkprodukter mot laktosfria vid bakning och matlagning. Och något som kan vara bra att veta det är att laktosfri mjölk, fil och yoghurt innehåller lika mycket kalcium som de vanliga produkterna. Och om man undviker mjölkprodukter helt så kan det innebära att man får i sig för lite av de viktiga näringsämnena kalcium och vitamin D som annars finns i mjölk. Och beroende på hur man äter i övrigt så kan man då behöva tillskott av vitamin D och kalcium. Man kan ha en tillfällig laktoskänslighet vid obehandlad celiaki och då tarmen är skadad av gluten. Och då kan man behöva undvika stora mängder laktos. Och den här formen av laktosintolerans kallas sekundär laktosintolerans. Den vanligaste formen kallas primär laktosintolerans och den växer inte bort. Ja, det kan man eftersom att mjölksockret i osten försvinner under lagringen. Och man behöver inte välja ostar som varit lagrade särskilt länge. Alla hårdostar är laktosfria. Det är individuellt hur mycket laktos man klarar av per måltid och dag. Vissa får besvär av att dricka ett glas mjölk och andra klarar av större mängder. Så det bästa är att prova sig fram.